Hoppas ni har en bra söndag. Det tänker vi ha. Och det här blir liksom en film som kommer mitt emellan alla filmer från Grekland. Det är snart slut, men jag måste ta det här för att jag måste faktiskt få önska er gott nytt år. Ja, jag har inte blivit knäpp. Men det är faktiskt så här att jag ska på nyårsfest. I Etiopien så har man nyår. Så i år är det 2018. Ja, jag låter kanske helt förvirrad, men det är faktiskt sant. Det är så här att de har en annan kalender än vad vi har. Vi har ju den gregorianska kalendern. Och i Etiopien så har man den julianska kalendern. Man kallar den också GIS-kalendern. Och GIS, det kommer ifrån det språk som är ett gammalt semitiskt språk som talades i Aksum i den norra delen av Etiopien. Och den kalendern är det 2018 nu. Man är alltså 7 år efter oss. Och det är faktiskt inte alldeles fel, för att helt plötsligt så är man 7 år yngre en stund. Ja, och i Etiopien så använder man ju alltså den här kalendern då som vid högtider och vid allt som handlar om kyrkan och så. Men den gregorianska kalendern är den kalender som vi också använder. Den använder man i turism, till exempel hotell och på internationella träffar och så. Jag måste berätta något kul. När jag kom dit till Etiopien första gången, och det är ju ganska många år sedan, så hade de sån här posters överallt. Ni vet, sån här reklam om landet och vad som finns att se och sådär. Och då står det överallt Etiopia 13 months of sunshine. Och jag trodde det var för att de var lite roliga och liksom ville betona alltså hur mycket sol de faktiskt har. Det är till och med 13 månader. Men det är faktiskt så att den kalender som de använder, den har 13 månader. Så den har alltså 11 månader. Nej, 12 månader. Som har 30 dagar. Och en månad som har då typ 5-6 dagar. Kan alltså variera lite då. Så det var inte konstigare än så, men det fattade inte jag. Jag tyckte att det var väldigt finurligt att verkligen tala om hur mycket sol man har. Ja, nu ska han väl komma snart, tänker jag. Vi får se. Ni ska få följa med. Jag vet inte alls hur mycket jag kan filma, men jag tänker ni kan få se lite grann av hur det kan gå till. Den fantastiska maten man äter på ett väldigt speciellt sätt. Och även den kaffeceremoni som man alltid har. Ut. Hallå. Nu kom det en bekant här. Och är det här hennes barn? Om ni verkligen vill uppleva det speciella med att äta etiopisk mat, så ska man äta på det här sättet, på det traditionella sättet. Man sitter alltså runt ett bord, ett gräsbord som kallas mesob. Maten är upplagd på ett stort gemensamt fat. Där finns kycklinggryta med kokta ägg som är med stark etiopisk rödpeppar. Det finns köttgrytor. Det finns ett antal olika vegetariska rätter. Och sen använder man det här brödet som ligger som en rulle bredvid och använder det istället för kniv och gaffel. Jag tycker att ni ska prova det här sättet att äta om ni får chansen. För det blir faktiskt en väldigt speciell gemenskap att äta tillsammans så här. Man kan också äta det på egen tallrik om man vill.
Ja, alla får vara med. Pappa Gelai, han fyller 100 år om några månader. Och han ser nästan ingenting. Men han har en hjärna som är skarpare, tror jag, än någon annan av oss. Så härligt att han kunde vara med. Och hans lilla fina fru också. Nu är vi på väg tillbaka hem igen efter en jättetrevlig söndags eftermiddag och kväll. Och vi har ätit gott, vi har druckit gott och vi har umgåtts med nya och med gamla vänner. Och ja, så här kan det gå till när man firar in nyåret 2018. Då ska jag passa på att fråga en sak också. Vet ni när vi i Sverige började med den gregorianska kalendern? Ja, skriv i kommentarsfältet om ni har koll på det. Så hoppas att ni har tyckt om att följa med. Och tack för det. Och nästa film så är vi tillbaka och avslutar faktiskt Grekland då. Men ha en bra kväll eller morgon eller vad ni har just nu när du tittar. Vi ses igen.